Holy shit, jag har startat. Ska du prata någon gång? Säg vad det är. Säg du, vi kör Colin. Vi kommer att köra en liten Carly Shots mellan mig och Daniel. Så säg det går. Vi gör det. Tja! Okej, nu är vi här i Högern Skatepark, precis filmat video. Vilken video? Call the shots. Ah, mitt knä! Okej, dags för nästa. Om ni inte förstod det så har jag precis gjort klart en Gram the Shots. Call the shots! Jag är på väg att göra en Gram the Shots. Vi får se hur det blir. Fan kan du skylla på mig? Du snackar du? Ja. Det kan bli typ 22 grader, vad fan vad kallt. Jag tror i mig i bilden, får man se att du får spegelbild nu? Ja, men alltså den är typ ut så. Ja, men det ska ju vara fiskat. Man ser spegelbilden då. Typ. Ja, den ser nog ännu mer spegelbilden än vad jag ska säga. Ja, kör nu axeln. Ja. Vad ska vi nu? Kuse. Efter han har gjort sitt. Macken! Där borta. Axel, kör sin sista grej nu. Kom igen. Vad ska du göra? Kamera! Okej. Okay. Sen 360 till. Var? Bank. Euro. Fett clean. Banken. Okej. Okay. Redar. Hur går? Så nu. Okej, here we go. Kom igen då. Vänta. Okej. Chill flat trick, fett stil. Here we go. Great success. Great success. Och då har vi till kusen nu. Ska han lite dricka. Ah, och nu hjälp. Där. Han där. Bra nu på fel. Oliver och Stefan. Så mycket salt i. Cruising down the street. Alltså jag vill leva längre så ja, man ska ju fan inte ta ut sig. The legendary Kuse. Han är fortfarande på. Ja, men jag ska bara fixa ljuset. Pojka, man kan ställa in ljuset på den här sånt. Det är så bra. Ja, då ska vi dra till ett litet street spot här. Jävlar. Men man har det två ställen man måste vrida på. Ja, så. Nej, då får vi fan ta om. Nej, det är bra. Ja. Tack till. Kör det. Ja. Vi är på väg till ett litet street spot här med några raids. Där borta. Inte för att man ser något, men... Inte för att man ser så mycket, men... Skit i det! Vi är på väg dit nu. Då ser man inget. Nej, inte race. Nej, vi kör. Filma. Varför står den jävla bilen då? Alltså, detta ser mitt äckligt ut.
Då har vi kommit till trailspottet. Stisar under här. Hej Oliver, du måste filma detta. Kolla. Okej. Det är fan. Jag tror det är en Sweden first alltså. Oh shit. Fucking nice. Oh my god. Ser du? Ja, jag ska också se. Yeah. Hej då. Oh shit. Nej, måste jag så här. Måste jag se. Kolla. How's the tail whip? Oh. Så. Ja, vi är line up. Hej Danny. Kör lite rail. Vi ska göra ett flat trick för er allihopa. Okej. Vad har inte? Gör en race, va? Min mamma är det? Ja. Så var det en bag. And then Sweden first. Yep. Sweden first. Funky whip. Funky whip flat. Det då. Ska vi ta det i sån extreme slow motion exakt, också? Exakt. Extremely yeah. Slow mo. Vi gör det. Okej, okay, go. Var det ett halvt varv? Det var det. Nästa spot. Box där borta. Kör lite på den. Det är vad som händer. Alla Danny, det är väl C-U. Oh god. Slagge. Sweet man. See you, bro. Vaxen. Det är ett street spot of destiny. Kan man få alla pausa? Okay. Tack. Tack till mig. Ska se om vi kan få några clips. Vet du om Axel? Han kan väl köra något där? Nej, han får inte i det. Vill du köra? Nej, kolla. Hur ska det på? Alltså det är typ 10 meter. En kvart. Okej, jag missade det. Men... Kastar du ut den också? Nej. Jo, gör det. Nej. Jag är på kameran. Nej, skoja! Vad i helvete? Det måste stänga på bollen va? Samtidigt som jag kastar ut. Ta en. Okej, just a prank. I know. Okej.
till vår första vlogg på LDS. Fett bra. Premium. Kvalitet. Prenumerera. Ja, subscribe, share. Allt det där ni vet. Sociala medier. Gilla. Kommentera vad ni vill göra, vad ni vill vi ska göra näst. Allt chill, ja ni vet alltså. Ja. Ja, man. Fan bra då. Ha det. Get on the case.